Jag tyckte ju den andra var lite, ja den är väldigt bra i karossen den också. Men jag ville ha något som var ännu lite bättre så då köpte jag den här. Lite bättre säger du? Den här är extremt mycket bättre än den andra. Om man säger så. Alltså om man nu pratar inredning, här är en ny inredning med rätt färg som jag vill ha på inredningen. Och, så att den här ser rätt mycket snyggare ut. Ja, alltså inte så mycket bättre ut framifrån. Nej, kanske inte framifrån, men du får kolla lite från andra vinklar. Hallå, hallå. Hallå. Läget? Jo, jag lever och frodas. Det är faktiskt folk som frågar om du har varit sjuk eller om du har gått bort för du har försvunnit. Jag hörde det. Ja. Men du mår bra? Ja, det gör jag. Ja. Det gör jag. Det är väl husköp och lite flytt och lite sådana där grejer som har ställt till det. Som har bromsat upp det lite grann. Men det är full fart. Det här är ju ett projekt som jag hoppas snart ska bli färdigt. Så det tar en stund. Ja, och sen har vi ju ett projekt där. Och vi har ett där. Det har folk sett lite grann sedan förra. Men det har inte hänt så mycket sedan dess. Men det är på gång. Men det är ju långa projekt. Tyvärr. Vi kanske skulle valt något lite kortare så hade det gått snabbare. Men ja, så är det. Ja, men jag får väl säga det för 44:e gången då. Vi filmar fortfarande. Som sagt, långa projekt. Och jag publicerar inte innan vi är klar. Nej, det är väl en princip vi har. Ja, för vi gjorde inte det med Decimus Sigussigund då, eller vad den hette för någonting. Och det höll på att ta knäcken för mig för att det var alldeles för... Man kan inte vara sjuk, man kan inte ha andra planer och sånt där. Så. Nej. Men när ska dina grejer vara klar då? Ja, alltså målet är ju 27. Alltså den sommarsäsongen ska det vara färdigt. Ni ska inte behöva vänta till 27 innan Sven dyker upp igen. För vi har andra projekt som nästan är klar. Ja. Så att det kommer väl lite senare i år då kan man väl säga. Ja. Men du, Elmia. Ja. Nu är det dags igen. Ja. Och i år ska vi prova någonting nytt. Ja. Vi ska arbeta. Ja. Restoration Show, Yes. halv C ska vi till. Ja. Ja. Det blir spännande. Det blir jättespännande. Ja. Jag har dragit ihop ett stort gäng Ja. som ska dit. Och då tänkte jag att vi bidrar med ett projekt som vi har i det här garaget. Så det här är ju vad vi har tänkt att ta med oss. Det är ju ett av dina projekt. Det ser värre ut än vad det egentligen är, tror jag. Ja, men jag har lite bilder på hur den såg ut när jag köpte den för 2-3 år sedan här. Det är alltså en Suzuki GT 125. Tvåtakt. Otakt. Tvåcylindrig. Den här är inte besiktad sedan 1982. Och målet är ju som sagt att den ska startas innan helgens slut. Ja, det var ju lite racermaskin på den tiden, men jag vet inte om de var snabbare än Yamaha, men... När man läser så var de inte snabba överhuvudtaget, ska jag säga. Nej. Men det som är fascinerande tycker jag med den här hojen det är att det är en 75 som är avställd 82. Så jättebra där den inte har varit. Nej. Hur långt har den gått? Ja, vad har han gått? 2844. Så han har ju fått jobba rätt hårt de åren han var i trafik. Det är 3000 mil på 125, det är rätt bra. Det var ju oftast korta färder man gjorde med 125, man åkte inga långa färder. Men det kan ju varit en sån här hoj som du hade till och från jobbet. För han har ju använts flitigt, det syns ju. Det är ju lite rost på skärmar och sånt där, men det har du ju lyckats få tag i. Så det ska vi ju då visa på Elmia där hur vi byter den. Jajamän. Och sen finns det lite andra godsaker. Vi har en tank som är riktad utav Johan. Den var ganska knölig. Nu är den ju inte uppputsad eller någonting. Men knölfri. Jag har ju filmat den här innan jag lämnade den till Johan. Och då var det en stor buckla vid U-et på Suzuki. Och sen var det på andra sidan. Hade vi bakom texten där. Men det har ju klarat sig bra ändå tycker jag. Alltså, Det är bara att polera upp lite så blir det jättebra. Ja, vågar du öppna den så lukta på det där. Jag vet inte fan när man går på den bensinen. Det kan man nog ha som gödningsmedel istället. Och sen vet jag inte om du vill ha kvar klistermärkena. Men... Nej. Det var också sån här grej som... Jag hade det på min moped med så att jag vet precis. Det var häftigt när jag kom. Och jag var ju inte ens född när de gjorde sånt där. Varför gjorde man sånt för? Ja, det glittrade ju. Det här prismatejp som de kallades och de här
Ja, det var nytt, det var häftigt. Det var Pimp My Ride som det heter. Och det här är ju då originaldynan. Ja. Men jag hade ju en café-racerdyna också. Ja, Så den har jag lämnat till, vad heter det för något? Tapetserare? säger man. tapetserar jag. Ja, så den håller han på med nu. Den hade spruckit i sömmarna, va? Visst var det så? Ja, och lite här nere så. Den är ju lite annorlunda mot denna. Ja, och man kan köpa en ny faktiskt, Ja. klädsel för typ 1000 spänn. Men det får det vara någon annan gång. Sen var det ju något problem med den dynan, va? Som vi hade. Med Ja, det var ju de här listerna här Mm. på den. De är lite krökta där, men det ska vi rikta. Det går nog att fixa. Sen har vi då däck. Jajamän. som ska på nya. Yes. Det har vi fått tag på. Sen har vi en liten låda med tändning. Det var det stora problemet med de här. Yes. Men nu finns det att köpa vad heter det? Bryta lös. Ja, brytarlöst. Ja, sen är det vajrar och vi har en packningssats, vi har drev och kedja. Så du har ju anskaffat det mesta. Ja. Och även ett lite lägre styre med då. Och en väldigt använd bok. Ja, men man ska ju återbruka är bra. Ja. Huvudsaken är att insidan är bra. Jajamän. Vi har en extra motor. Japp. Det är väl en förgasare som saknas mest på den. Ja. Annars är nog det mesta. Vi har fotpinne med väldigt fint gummi på. Jajamän. Det hittade vi nere hos Jannes MC i Skillingaryd, den MC-skroten. Jajamän. Så det var ju perfekt. Och även stöd och lite annan grejer med då. Men alltså kromet och så här, det är väldigt friskt. Det är inga större problem med det. Så det går att putsa upp. Det är ju så med framskärmen med, den går att fixa till. Men bakskärmen den är ju upprostad så den måste bytas. Vi kommer nog ha tillgång till vattenbläst och sådana här grejer. Så kåpor och sånt kan man ju fixa till så det blir snyggt. Ja, jag hade tänkt att vi skulle köra förgasare och cylindrar. Ja. Så får vi se. Och beroende på hur kolvarna är, om det är bättre i reservdelsmotorn. Vi får skruva och titta. Där var inte mycket kvar där. Nej. Så ser ett upptakat luftfilter ut. Det är tur att vi inte försökte starta upp den, men det här satt där för det hade åkt rakt in. Den här kan man ju faktiskt spara. För kan man bara hitta material så kan man ju göra ett eget luftfilter och sätta dit där. För att där ska ju luften gå in inom det hålet där. Och sätter man den ovanför så går det att lägga då filtermaterial utanpå. Någon ståltråd eller någonting. Så de ska man vara rädd om. Och den är likadant på andra sidan här. Jajamensan. Oj. Den är inte ens mumifierad. Den är... De har gjort sitt. Då kan man lugnt säga. Kan man säga. Nej, för övrigt är ju cykeln rätt så vettig. Alla grejer finns. Och det är ju bromsar man måste kolla över. Det är ju hydrauliska bromsar fram. Och det är väl det som problemet kan bli. Att få till tätningar och sånt där. Men det tror jag, det fixar vi. Men sen är vi inte ensamma i montern. Nej. Nej, det ska vara väldigt mycket folk där. Det blir mycket spännande. Ja. Bland annat den här då som... Ja, det är som att en katt har dragit in någonting, men i det här fallet så blir det nog en kattepilla som har dragit in den här. Hej. Tjenare. Vad är det här för någonting? Ja, en Impala 61. Men har du krockat den? Nej, jag kan köpa en till. Jag tyckte ju den andra var lite, ja den är väldigt bra i karossen den också. Men jag ville ha något som var ännu lite bättre så då köpte jag den här. Lite bättre säger du? Den här är extremt mycket bättre än den andra. Om man säger så. Alltså om man nu pratar inredning, här är en ny inredning med rätt färg som jag vill ha på inredningen. Och, så att den här ser rätt mycket snyggare ut. Ja, alltså inte så mycket bättre ut framifrån. Nej, kanske inte framifrån, men du får kolla lite från andra vinklar. Du behöver inte kolla från alla håll. Ja, men ska du ha med dig den här alltså? Ja, det är den som heter Elmia. Ja, och vad ska du göra med den här? Vi ska ta bort de mjuka tändkablarna och byta ut dem mot hårda tändkablar. Okej.
Vad ska vi göra då? Vi ska dieselkonvertera den. Och rikta till fronten lite grann. Så att det ska nog gå och trycka ner det under huven. Det ser rätt trångt ut men vi får hoppas att det passar. 283 tror jag det. Fast med, ja, jag får en liten lista på vad som är gjort med andra kammar och grejer och allt vad det nu är. Så att den är hela tanken att sälja. Så är någon intresserad så. Vet du inte ens vad det är för någonting? Det är något med mjuka tändkoblar i alla fall. Det här är det stora problemet. Mer behöver man inte veta. Det är en V8 i alla fall. Det är det. Jag tror det är en 283. Så att den ska alla säljas. Så på långfredagen står den på pall och redo för försäljning. Så är det någon som är intresserad så finns den att hämta på Elmia. Och så ska du stoppa i vad då? En kumminsdiesel istället. Från? Ja, den här kommer, vet jag inte riktigt vad den har suttit i. Men de sitter ju i grävmaskiner, traktorer, en del pickuper, allt möjligt. En sån 5,9 liters blir det, 6-cylindrig. Men vad ska du ha för växellåda till det? Det blir en 700-låda, samma låda som sitter i den blir det. Fast den blir lite mer preppad för att klara av den effekt som blir. Eller vridmomentet är det ju egentligen som ökar. Men får du en plats där under då? Enligt mina beräkningar, ja. Men för att inte vara så nervös har jag inte mätt allt för noga. Det är ju synd att behöva slänga den här skärmen, den är inte så dålig. Nej. Den är bara lite småknölig. Den är vikt sig dubbel här. Det är ju så jävla dålig. Så vi inte ringa Opel-Johan och säga att jag har fått en liten bula och det är lite panik. Det kan vi göra. Vi behöver ju inte säga hur illa det är. Tja! Hej! Är du laddad för Elmia? Hej! Ja, det är jag. Jag står med John. Ja. Och han har en liten buckla på skärmen så han ska behöva hjälp att rikta nu. Så vi har en liten utmaning till dig. Jag kan tänka mig om John har en buckla då är det ta mig fan en krockskada. Nej. Den är bara lite veckig. Lite veckig, jaha du har försökt själv. Nej, jag har inte rört den. Du hade den inte varit veckig, du hade den varit kullrig av hydraulhammaren. Ja just det, ja, det är en definitionsfråga det där. Då hade det varit krater av ett 200 mm spett som hade slått. Ja precis. Nej men vad fan vad är det för bil då? Är det en traktor? Nej, en Impala. Det ska nästan bli traktor. Ja en A-traktor. Nej, en Impala 61. Jaha, det är ingen sån här raggaråk eller? Nej, det är bara lite i fram. Den är lite knölig i bak. Den är jättefin. Jaha. Det kan vara tvärtom på de där annars. Ja, men den här har fått någon sjukdom i fram istället. Jaha. Och den ska stå på Elmia, så det är lite panik. Jaha. Problemet är att jag har kommit dit, men jag vet inte hur man riktar plåt. Så att jag har ju glömt att meddela att du ska göra det. Du har glömt att meddela att jag ska... Ja, jag får ta med verktygen då. Ja, nej men det är inte mycket mer med det. Du får göra kvällstid då. Ja, det får du göra. När du har riktat det, vi behöver lacka lite för lacken och spruckar lite. Det löser jag. Om du riktar så lackar jag på natten. Om du riktar. Ja, det låter som en plan. Fan vad du har planeringsmöjligheter. Du är så jävla för handhållning. Jag är imponerad. Jag har ju sagt det en vecka innan nu. Precis. Eller 5 dagar. Så nu har vi det på film att han har sagt att han ska Det är rikta. tur att han inte har sett den innan. Nej, men jag vill ju att han riktar skärmen utan att ta bort den. Och så går han bara in med sina små krokar som han gör när han riktar bulor utan omlackering. Och så bara peta lite så ska det vara rakt. Han kan ju gå in här. Här känner han ju bulan. Han får ju till och med upp hela handen. Kan han rikta en bula på en dörr utan att ta den dörrsidan genom dörrlisten så borde han kunna rikta den här. Det är nog inga problem för han. Vi hjälps åt att hålla lite här Mackan med. Har vi lampan? Har vi lampan? Så lyser sin startmotorn ligger rätt där. Vad tog min svetshjälm vägen, Vilma? Den hänger på de här rullorna. Ja, tack. Men vad bra du har på dig. Är det här det som ska in? Jajamensan, här är motorn. Så vi har ju byggt om lite grann efter vad vi tror ska behövas byggas om. Men vi vet ju i alla fall att växellådan måste ju på motorn och den måste ju sitta i mitten. Så att Mackan, min kompis, har ju 3D-printat ut en adapter här nu då. 3D-skannat av både motor och växellåda. Och sen 3D ihop det. Och skrivit ut detta nu som en testmall bara, så den är inte massiv.
Så nu ska den fräsas i aluminium. Och den hoppas jag få gjord i veckan här nu, så det är rätt lugnt, så det är nog ingen panik. Och sen kom vi på det att vi måste göra dit en startmotor. Ja. Och skulle vi sätta startmotorn här, det hade precis gått att den når in till startkransen. Och vi kan inte välja större startkransen då, för då får inte den plats i svepet på växellådan. Så vi har valt den precis på millimetern vad som får plats i växellådan. Och lägger vi startmotorn här, vi kunde gjort ut adaptern större här för att få hållfastheten och allting att funka. Men då måste vi skära så mycket i växellådan och då blir den så mycket klenare för att startmotorn ska få plats här ute. Så då tänkte jag att men det måste gå att sätta den under istället. Så att jag sågar lite i oljetråget istället där också. Tänkte att vi bygger in den underifrån. Ja, smart. Så att, och sen kommer du ju bara bulta på 2 stycken järn där som håller fast hela den biten då. Så att det kommer att se värre ut att byta startmotorn än vad det kommer att vara. Så de bitarna kommer ju bara vara bultade i bägge två. Så det är egentligen bara bulta bort dem och så dra ut startmotorn åt sidan. Så det kommer, så bökigt som det ser ut kommer det nog egentligen inte bli. Och oljetråget, var det med i Viktväktarna eller vad är det? Ja, det har fått banta lite. Men det ska snart behöva gå upp i lite vikt åt det här hållet är tanken. Det är det enda stället vi har plats på. Det är ju ett väldigt stort tråg innan för den har det varit på så den behöver inte den oljevolymen egentligen om man säger så. För att den har ju säkert suttit i misstänker en traktor och då kan det ju luta rätt mycket så då behöver du ju rätt stor oljevolym när du står brant nerför eller brant uppför och kör. Så att det finns olja så det räcker till hela motorn. Så det hela tiden får olja. Så det är ändå så pass många liter kvar så det är inte några större konstigheter. Och kommer jag få byta olja några gånger ofta, det spelar ingen roll. Och sen har jag fått bygga om lite grejer här som oljepåfyllningen stämde ju inte riktigt. Det gick ju upp på motorn och här får vi verkligen inte ha någonting. Och i samma med insuget har vi också fått bygga om för vi vet ju att höjden är ju tajt för oss. Så vi får ju hålla ner allt höjd som får allt så lågt det bara går. Över framvagnsbalken. Eller ramen där för vid framvagnen rättare sagt. Så att tryckrör och det får vi lägga under motorn ner. Sen är det ju som sagt att grenrör där måste vi också bygga ett nytt. Och det har jag inte påbörjat än men det är nog ingen panik. Det är många dagar kvar. Ja, precis. Vad är det för 3 dagar? Ja, men det grenrör är inte så avancerat. Det är ju, får vi ju svetsa ihop och så bara planfräsa till det så det funkar mot blocket eller mot toppen så det blir tätare. Jag har inte fått flänsarna utskurna än så det får hoppas jag hinner få dem. Var det här 700-lådan då? Ja, det är en gammal 700-låda jag bara haft nu då och slänga runt på för att få adaptern att stämma. Så det är inte den lådan jag ska åka med den lådan som sitter i bilen om man säger så. Och sen får vi se såklart om kardanen stämmer och allting. Det är alltid såklart bökigare att göra något när man inte är hemma i verkstaden. När man så kortar kardan och allting. Man får ju rätta sig efter det man har såklart. Kardanen måste jag ju ta med mig hem och korta. För det måste jag göra i svarven. Det går inte att göra på plats där direkt. Det blir inte enkelt. Får det vettigt. Så den får jag ju ta med mig hem och korta sen när jag vet vilken längd den ska ha. För jag misstänker att jag får göra om växellådsinfästningen lite. Nej, jag tror inte växellådan hamnar på exakt samma ställe. Har vi tur så gör den det, men jag misstänker att den inte kommer att göra det. För vi måste ha bak lådan lite grann till för att få lite plats framme vid kylet när vi har mätt. Kommer det från någon grävmaskin eller traktor eller vad kommer det där? Nej, den kommer från epan. Från epan? Ja, jag hade lite effekt i den. Så den tänkte jag skulle få komma till nytta nu. En HX35, så det ska räcka till. Det blir inget mega turbo, så det är en rätt liten sock. Är det. Så att det. Men det får duga till den här bilen. Ja. Jag får inte ta ut mer effekt ändå för det går inte reggbesiktiga ändå. Så det här är vad som sitter original på dem. Men vi är ju inte ensam där. Det Nej. kommer vara många i Motornördmonten. Ja, det blir väldigt många. Vi har Christian, han har varit med förut. Ja. Jätteduktig på mopeder. Jonas, Jonas, han har varit med också på Motornörds olika grejer. både motorcyklar och bilar. Ja. Min skäggkompis Patrik. Patrik. Ja. Och så kommer vi ha Fordbjörn. Mm. Han ska hjälpa John har han sagt. Mm. För att han tycker att John är för oerfaren, säger han. Ja, det kommer bli ett radarpar där. Ja, precis. Lika barnleka bäst, Ja. säger man. Ja. Men sen var det ju inte tänkt att du skulle hålla på motorcykel. Sven. Nej. Du skulle ju använda engelska hjulet. Ja, från början var det väl tänkt att jag skulle göra det och göra lite egna grejer, men sen var väl verktygsboden lite ute efter någon som kunde svetsa rost på en Aston Martin. Det var ju frågan om att du skulle laga lite rost i trösklar. Var det Ja. så? Ja. Det var lite rost var det. Ja, precis. Ja, det var väl inte så lite. Nej. Det var lite mer, men vi får se. Det är inte säkert att vi hinner få den färdig, men vi kommer att jobba på den i alla fall.
Det blir kul. Ja, men sen hade du väl en kompis där, Johan med Saaben? Ja, just det. Han är inte motornördmonten, men han ska stå bredvid. Hörru, vilket fint väder du bjuder på. Ja, välkommen till västkusten. Ja, tack. Surregn här. Ja. Jag var ju här för ett par månader sedan och då tittade vi på din rallysynett, den blåa du hade. Men även att du ska åka Safari-rallyt 2027. Precis. Hur går det för dig? Det går fint. Nu är vi peppade för att åka till Elmia Custom Motor Show över hela påsken. Vi ska ha med våran Saab 95 V4 servicebil. Så den ska ju med till Kenya när vi åker Safari-rallyt om 1,5 år. Så nu ska vi byta motor, växellåda, bromssystem, fjädringssystem under mässan i Restoration Show. Förhoppningsvis så står vi nära varandra där också. Hoppas Ja, jag. precis. Det kommer vi göra. I hall C. Mm. Så där får man ju jättegärna komma förbi och sparka på lite däck och prata och se vad man har för åsikter och tycker vi borde ändra på bilarna. Tävling ska du också ha, va? Det blir en jätterolig tävling. Man ska gissa vridmomentet, man använder en momentnyckel när den klickar med fina priser. Kom gärna och besök oss i hall C. Restoration Show och köta med oss. För tid att prata har vi alltid. Ja. Men målet är som sagt, John skulle byta, vad var det han sa? Mjuka tändkablar mot hårda. Och försöka köra ut därifrån. Jag tvivlar på det. Och motorcykeln hoppas vi ska kunna starta i alla fall. Det är väl det målet. Ja. Säger det puff igen så är vi glada. Ja. Och sen får vi väl se då hur det blir med rostlagningen då, hur långt ni hinner. Ja, Men vi följer upp alltihopa så blir det väl en summering av det sen. precis. Vi får se på återseende då. Ja. Hej! Hej!